Allsvenska premiären är avklarad, Kalle. Hur kändes det? Nej, men det är som, precis som en vanlig allsvensk match. Eller, det är klart att man är lite mer nervös inför en premiär. Och, men jag tyckte att vi som lag funkar bra idag och vi är nöjda med en poäng här. Det var en tät match. Inte så jättemycket målchanser. Hur upplevde du den? Nej, men som du säger, det känns som att båda lagen hade kunnat vinna med 1-0, känns det som. Det var en jämn match och vi tyckte jag hade väl mer av första halvlek med spelet och sen hade Kalmar bra tryck på sig andra. Så att stort sett så var det väl ett rättvist resultat. Du spelade mittback med en ny i Fredrik Hellstrup. Mm. Hur kändes det samarbetet? Nej, det kändes bra tycker jag. Det är ändå första matchen vi har spelat tillsammans och vi har bara haft en träning tillsammans också. Så att jag tyckte det funkar bra. Vad är hans stora styrkor? Nej, men... Va? Ja. Jag och hans styrkor är att han är en stabil mittback som har bra fötter också. Duktig på huvudet, stark, rätt så snabb också. Så att han har många bra egenskaper. Hur tyckte du att ert försvarsspel fungerade sett över hela matchen? Nej, men jag tycker väl ändå att det funkar bra. Vi håller nollan och som du sa, de skapar inte hur många chanser som helst. Sen i andra halvlek så blev vi ganska nedtryckta. Men det är svårt också när vi inte lyckas hålla fast bollen på deras planhalva och vi tappar den lite för lätt. Och då har vi inte riktigt tid att komma upp med laget. Så att det kändes som att vi får arbeta lite mer på det. Hur kände du själv med din egen insats idag? Nej, men jag tycker det var helt okej tycker jag. Det har varit nu senast mot Göteborg var en tuff match och det tar lite tid att komma tillbaka efter en sån match. Och jag tar en match i taget och försöker komma tillbaka till den jag var innan. Liksom. I målet hade ni Daniel Andersson. Vad tyckte du om hans insats idag? Nej, han var jättebra. De chanserna de skapade tog han och han var bra på att snacka liksom och tydlig. Och man märkte att han har spelat en hel del allsvenska matcher innan. Så att det var skönt att ha Danne bakom sig. Vi är Helsingborgs IF, en klubb byggd med hjärta, glädje och stark målmedvetenhet. Vi har vårt hem, vår identitet och en klack som aldrig tystnar. Vi är inte perfekta. Vi har haft våra motgångar. Men vi är Skånes stolthet. Kom närmare sportens dramatik. Kom till Olympia, HIF Falkenberg, onsdag 8 april, 19.00.